Maretta kotletter med ett glas rödvin till. Nej, nej, nej. Vi befinner oss just nu i restaurang Grand Royal Stora Kök. Och restaurangchefen Gustav Adolf Eklund har fått ett celebert besök här idag. Ja, det har vi fått. Ledamoten i Nya Gastronomiska Akademin, Dr. Sten Broman. Hjärtligt välkommen. Och vi har ju förstås pratat lite grann om mat. Ja, vi har i ett par år tyckt att Sverige saknar en sådan akademi. Därför att Frankrike har ju, som du kanske vet, 4 sådana sammanslutningar. Och är ändå världsmästarlandet i kokkonsten. Så vi tyckte att Sverige skulle åtminstone ha en sådan akademi som skulle vårda de gastronomiska kulturella möjligheterna i landet och understödja sådana. Du vet ju att här är så mycket som förstörs i, även i svenska kök. Här är för mycket mjöl, här är för mycket socker i mycket mat i Sverige. Folk sönderkokar torskar så att torsken förvandlas från delikatess till ett skällsord, en styggelse. Det är allt sådant som vi vill hjälpa till med att råda bot på här. Och kanske vi kan få tag på lite pengar så att vi kan dela ut stipendier och understöd åt folk som vill förbättra den gastronomiska kulturen i Sverige. Och kanske vi också kommer att ge ut vart eller vartannat år en gastronomisk kalender där vi med recept och råd, även litterär och spirituell stil, kan överhuvudtaget befordra det gastronomiska välståndet i Sverige, om man så får säga.